Långt bort ifrån hördes röster. Lotta! Lotta, vad är du? Lotta! Lotta! Då blev hon rädd igen. Tänk om den feta gubben var kvar på gården och väntade på blixten. Tänk om hela rymningen varit förgäves. Hon sköt blixten ifrån sig. Gå, spring din väg. Blixten fnös och ruskade på sitt stora huvud. Han gjorde inte en min av att gå. Men kan du inte sticka iväg då? Förbaskade häst! Annars kan du minsann springa. Men inte när du måste. Fattar du inte? Du behöver bara springa din väg en stund. Så jag får höra om den där otäcka gubben har åkt. Han får inte ta dig med sig. Du vill ju inte ens själv. Blixten fnös och klippte med öronen mot rösterna som kom allt närmare. Mattans röst skallade på nytt över heden. Lotta! Lotta! Var är du? Då blev hon desperat och dängde till honom med tränset mot halsen. Stick, sa jag! Stick, din dumskalle! Han fnös och hoppade åt sidan. Han blev mycket överraskad av att hon slog efter honom. Han såg nästan sårad ut. De bruna ögonen blänkte i dunklet när han förvånad tittade på henne. Så ruskade han på huvudet igen, sparkade till med ena frambenet. I nästa sekund svängde han runt och galopperade bort. Lotta såg efter honom och tårarna droppade ut för kinderna. Det kändes som om hon hade svikit honom. Men hon måste ju, det var ju för hans skull, hon måste jaga iväg honom.